Tack Sverker, tack arrangörerna för att vi får vara med och runda upp den här konferensen. De här dagarna, dessa dagar är ju väldigt spännande för folkhälsan och för folkets hälsa. Regeringsskiftet innebär ju att vi ser att vi får att vi lämnar en politisk ledning som inte särskilt mycket har främjat vår och andras försök att nå de här målen som riksdagen beslöt redan 2003 att man ville se 2014. Ni ser att för inget av målen här, för tobaksfri livsstart, för halvering av antalet ungdomar, halvering av vuxna som röker mest och den passiva rökningen, inget av de målen har vi hunnit särskilt nära. Man kan ju då fråga vad vi får istället. Och då vet vi ju, det är lite synd att den här konferensen inte ligger en månad senare. Då hade vi vetat mer. Men i brist på och i spänning inför den nya situationen så väljer jag personligen att luta mig mot det valmanifest som ett stort regeringsparti har gått ut med. Och då i synnerhet med valmanifestet med det tredje benet som de har kallat det. De påverkbara ambitionen att påverka hälsoklyftorna inom en generation. Och där måste vi ju, för oss är det självklart att det är tobaksfrågan som är en viktig värsting i detta arbete. Så det tycker jag att vi ska känna en försiktig optimism. Och vi vet då sedan i förmiddags här vilka det är som vi ska uppvakta och samarbeta med, stödja. Det här är vår nya minister för folkhälsa, sjukvård och idrott. Alla som känner honom kan ringa honom redan i helgen. En annan person som vi kan ringa är ministern för barn, äldre och jämställdhet. Och så ska vi inte glömma bort de två viktiga spelare. Det ena är den här kvinnan som vi har sett mycket av under valrörelsen. Och den här mannen, justitieministern. För det här är områden som vi har lärt oss är viktiga. Och Morgan Johansson var ju den som fick komma in ifrån S och sätta ner foten när det gäller rökfria restauranger. Så han vet vad vi talar om. Jag är själv försiktigt optimistisk. Vi har ju tankesmedjan, tobaksfakta, oberoende tankesmedja som vi kallar det, tagit på oss sedan några år ett ansvar att försöka leda frivilligorganisationernas tobakspreventiva arbete. Analysera, strukturera, prioritera. Och det vill vi, där har vi höga ambitioner. Och Evi Törnqvist, generalsekreterare i Tobaksfakta, vad ser du i din pipeline här? Ja, i närtid så händer ju några saker medan regeringen försöker komma på plats här och det nya statsrådet, så rullar det på. Det vet ju ni med. När ni kommer hem och ska gå till jobbet på måndag så står ju människor där. Det ligger verksamhetsplaner som ni ska fortsätta jobba med. Och för vår del så ska jag ta upp två saker som vi tänker jobba med under hösten. Och nu har vi blivit blåa här som ni ser och inte gröna som vi brukar vara. EUs tobaksproduktdirektiv har ni hört mycket om och jag dristar mig till att ta om det här lite igen. Det krävs inte minst för min egen del för hela tiden repetera vad det är jag håller på med. Det här direktivet togs ju i våras i maj och det ska vara infört i Sverige och andra medlemsländer i maj 2016. Och det handlar ju alltså om smakämnen, det handlar om ingredienser, kombinerade hälsovarningar. Ni har väl sett våra dummies-paket som vi har tagit fram då, som finns där ute på utställningsbordet. Som är en liten prototyp över hur det skulle kunna se ut. Det kommer att bli spårbarhet och märkning, det vill säga vi kommer veta vilket land och vilken fabrik de här cigaretterna är tillverkade i. Gränsöverskridande distansförsäljning tas upp i direktivet och en reglering av e-cigaretter och örtprodukter. Och det här har vi ju alla ihop väntat på.
kan vi säga. Och nu har ju vi då på svenskt maner tillsatt en kommitté, kan ni tänka er, som ska titta på under det här 1,5 år. Hur ska Sverige göra det här? För det är ju liksom inte bara att göra, utan hur gör vi det här? Så det finns en utredare på plats som heter Göran Lundahl som jobbar vid hovrätten i Malmö. Det har kommit 2 sekreterare på plats i förrgår, den 1 oktober. Och de har ju då fått ett kommittédirektiv som handlar om att ta upp och titta på alla de här olika punkterna som ska implementeras. Men sen finns det också en liten mening som jag tycker att vi ska försöka utveckla. Och det är den som säger att ni kanske kan titta på eventuellt lite andra saker också. Och den där meningen, den ska vi tänja på och försöka komma in med tilläggsdirektiv eller börja prata om vad vi ser utöver det kommittén ska arbeta med. Det vill säga exponeringsförbud till exempel och det här med standardiserade paket som vi så gärna vill. Det andra som kommer hända i ännu mera närtid, det andra fortgår ju nu ett par år. Men om ett par veckor ungefär, lite knappt, så kommer Folkhälsomyndigheten äntligen med en rapport kring sitt regeringsuppdrag om rökfria miljöer. Här vet vi inte så mycket. Jag försökte få fram lite information om vad det här kommer att handla om, men det har varit lite svårt. Men där ska vi alltså få en genomgång och en bild av vilka miljöer som vi ytterligare kan göra rökfria. Det kommer också att rapporteras om man följer själva regeringsuppdragets innehåll. Rapporter om kunskapsöversikter och erfarenheter från andra länder. Och så jag kan bara säga nu att håll ögonen öppna. Vi hoppas att vi kommer få bra underlag så att vi kan jobba vidare. Men jag hoppas också att det blir någonting som ni känner att ni själva får kraft av att jobba vidare med. För det här med rökfria miljöer är ju en av våra viktigaste artiklar. Artikel 8. Vi kan det väl nu i det här laget, de olika artiklarna. Annars är det dags att börja läsa på. Och det är det vi ska aktivt bevaka under hösten. Och vi ska analysera och vi ska kommentera det här. Och vi ska ställa samman kunskap kring det här om det är så att vi tycker att efter våra analyser att det saknas någonting. Och det är ju så som vi jobbar i Tobaksfakta och det har vi hållit på med nu i 4 år. I Visby, förra gången vi sågs, ni som var där i alla fall, då fyllde ju tankesmedjan 1 år. Kommer du ihåg det, Göran? Det var det precis på dagen, den 15 september invigde vi konferensen i Visby. Och då så frågade jag lite hurtigt sådär, ja men är det några som har lust att komma på 1-årskalas? Men jag sa kravet är att man måste vara under 25 år. Och då var det en handfull personer som räckte upp handen. Och jag jublade och sa, ja men då får vi se så ha ett kalas. Nu skulle jag vilja göra om samma övning. Hur många är under 25 år som vill komma på ett sent 4-årskalas? Upp med en hand. 1, 2, 3. Nej. 4, 5, 6. Ja, en mer än förra gången. Och vi ska ju liksom jobba lite med återväxten också. Jag har ju fått nu den här utvärderingen i ett proppad i halsen som Örebro universitet har gjort. Som var mycket glädjande i många avseenden. Men vi börjar bli som lastgamla, vi som håller på med det här. Så nu känner jag att varenda luft så måste jag ställa den här frågan nu. Jag hoppas att vi blir fler. Jag får jobba på det naturligtvis, men det är också roligt att se att det nu i alla fall kommit än mer. Men vi ska ju fortsätta med vårt arbete och fler av de här sakerna som ingår i det här Europadirektivet och i regeringsuppdraget från Folkhälsomyndigheten tangerar ju många av de artiklar som finns i konventionen. Och det vet ni ju. Och det är ju, genomför vi det så kommer vi att få ett rökfritt samhälle. Och vad blir det med andra ord, Göran? Jag misstänker att du pratar om tobacco endgame. Ja. Snygg övergång, talar om det. Vi har ju startat upp, lyssnat utomlands och startat upp det här processen, opinionsbildningsprocessen. Och jag vill bara ta tillfället i akt att göra alla medvetna om definitionen här. Den, alltså politisk avsikt och plan att minska rökningen till noll eller nästan noll som den internationella beskrivningen lyder. Och minst lika viktigt, att man sätter ett måldatum. Och det som ni förstår är detta ett av de bättre perspektivskiften som vi har kommit fram till på senare år. Vi tittar utomlands och ni har hört under dagarna här lite grann om dem. Det ska vi inte gå in på. I svensk
kontext, som vi säger. Om vi översätter tappning så blir det kontext. Så säger vi rökfritt Sverige 2025. Norge och Finland är tuffare. De tar med snuset. Vi har gjort den bedömningen att det skulle bli för trögt och nästan kontraproduktivt att i denna omgången ha med snuset. Vi ska arbeta med snusfrågan, men det här gäller den största killen, cigarettrökning. Och vårt mål är alltså att inom den här mandatperioden få till det ett beslut. Dels om ett årtal, vårt förslag är 2025, då tobaksrökning ska vara mindre 5%, och dels en åtgärdsplan. Och den åtgärdsplanen som är vi summerade är ju de åtgärder som finns i tobakskonventionen. Men ingen regering, inte ens den här nya regeringen, kommer att fatta ett sådant beslut om de inte känner ett hyfsat massivt tryck underifrån, ett stöd underifrån. Så det är det som det här projektet går ut på, opinionsbildningen, inte att ha ansvar ända till 2025, utan få till ett beslut. Och det är mycket nog. Och där har vi förankrat under det senaste året med våra rådgivare i riksdagsledamöter som vi har träffat regelbundet och som har gett oss lite, stärkt oss i att det här är moget nu att ta upp den här frågan på allvar. Vi har gjort ett par opinionsmätningar och det tycks vara så att 2/3 av svenska folket tycker att det här är viktigt eller mycket viktigt. Också 1/3 av rökarna tycker att det här är viktigt, mycket viktigt, att man sätter en gräns. Vi har börjat producera lite material. Vi har ett 50-tal organisationer nu som hittills som har sagt ja, vi stöder det här, vi tycker det här är vettigt. Vi stöder opinionsbildningen för det här. Och det kan ni se på vår hemsida vilka de är och vilka de kommer att bli. Finansiering finns inte ännu. Vi gör detta på Tobaksfaktas ordinarie budget än så länge, men vi försöker och vi får se vad den nya regeringen kan hjälpa till med. Och den handlingsplan som kommer nu att utarbetas och bli mer och mer realistisk när vi ser den politiska kartan. Det är vår närmaste uppgift. Detta är på nationell nivå. Det här måste ju, eftersom vi ska få ett tryck underifrån, ett stöd underifrån, så är det ni alla och 100 miljoner till. Och Lena Sjöberg, kanslichef för yrkesföreningen mot tobak. Hur ska du fixa det här? Vi och ni, vi alla tillsammans. Den här rubriken är väl väldigt bra. På lokal nivå måste ske ett lika viktigt arbete. Där kommer ni, vi in i bilden väldigt tydligt. Och för som stöd så har vi ju Tobaksfaktas hemsida naturligtvis. Följ utvecklingen där så har ni ju kokboken. Och ta kontakt med de lokala Tobacco Endgame-grupperna. Jag vet ju eftersom jag är projektledare att det förekommer väldigt mycket bra jobb ute i Sverige. Och det finns många bra Tobacco Endgame-grupper. Inte i alla län, men nästan alla. Men det finns ju TPL-representanter i alla län. Och de behöver ditt stöd. Vi måste samarbeta och vi är många. Och vi måste synliggöra vårt jobb. Och lite mer kokbok. Vi kan bjuda in nya politiker till utbildningar, för de behöver kunskap, de behöver stöd också, sa Nikola också flera gånger. Politiker, de kan ju inte vara experter, men vi är experter. Ta det ad notam, vi är experter och vi kan samarbeta med politiker och vägleda dem vänligt men bestämt. Så är det. Och sen ska vi ju då bjuda in oss till landsting och kommuner, till nämnderna. Där sitter ju hela gänget som ska besluta om vår framtid. Och de är ju vägen in till SKL-styrelsen som är så viktig att ha med. Så att de förstår trycket från oss ute i Sverige i varenda buske. Och sen, ja, det som jag redan har sagt, va, utnyttja din yrkesroll och din kunskap och din erfarenhet. För vi är ju experter. Vi är faktiskt det. Jag kunde inte låta bli att ta med. Bjud inte in tobaksindustrins folk alls. Det är ju artikel 5.3.
Det är inte de som är experter. De vill bara ge sken av att vara ansvarsfulla och bekämpa smuggling, gubevars och övervaka åldersgränser och kolla illegal försäljning. Tänk så duktiga de är. Nej, inte. Skit i dem, punkt. Det var bra, va? Det var inte så vetenskapligt, men det kom från hjärtat, kände jag. Ja, och sen det här också, en liten knorr, va? Men den är väl så viktig, för det är så himla lätt hänt. Ha en bra beredskap inför upphandlingar vid festival och ungdomsevenemang, va? Så inte tobaksindustrin slinker in, för det är ju det de gör, va? De är ju så jävligt skickliga. Nu sa jag något olämpligt också, men jag står för det. Och sen det här då, utnyttja media. Det är ju fantastiskt skönt att ha dem i ryggen och utnyttja dem på ett klokt sätt. Och gör nyheter av allt gott tobaksarbete och låter er intervjuas. Och där kommer ju förstås Tobacco Endgame in i bilden. Det är självklart att ni nämner Tobacco Endgame, även om det frågar om någon sorts utbildning till mödrahälsovården. Och så sprida på nätet, såklart. Och den här meningen, den tycker jag är den bästa av alla. Lägg den på minnet. Margaret Mead, så rätt hon har, hade, hon lever inte än. Betvivla aldrig att en liten grupp av tänkande, besjälade människor kan förändra världen. Det är faktiskt verkligen det enda som någonsin gjort det. Tack. Vi är helt övertygade. Jag hoppas ni kommer att bli det. Tänk er tillbaka till mitten av 90-talet. Alltså 1990-talet talar jag om. Då vi fick rökfria arbetsplatser. Men restauranger, nej, glöm det. Glöm restaurangerna. 10 år senare, 2005, så var det ett faktum. Vilket talar om för oss att även väldigt djupt rotade uppfattningar kan påverkas. Nu har det gått ytterligare en period och vi menar att det nästa steg är moget att få ett beslut om en utfasning till ett målår som ligger ännu längre bort. Och det här, ni som var med, har varit med ett tag, kommer ihåg det här. Det hjälpte att vara med och bidrog till att frågan kom upp. Media älskar ju sånt här. Polisen älskar också, som ni ser det här. Kul uppgift i vardagen. Vi kommer att kalla på er om det behövs. Så kommer vi att mobilisera. Och då hoppas vi att ni är med. Tack ska ni ha.